inga problema. Okay. Idag så går jag igenom ekvationer som jag har sagt. Ekvationer. Ah, det var... Jo, jag har gjort med den annan. Förlåt, det var inte meningen. Jag har gjort med någon annan. Så, nu hoppas jag att ni ser den. Händer nu. Så, ser ni för nu? Okej, så det är ekvationer. Ekvationer handlar hela tiden om den här. Det är det viktigaste att ni förstår. Vänster led är lika med höger led. Okej, så. Och ekvationer, det finns hela tiden den här. I uppgiften finns redan den där beteckningen. Lika med teckenbeteckningen. Okej. Så om ni ser ingen lika med beteckningen i uppgiften, det betyder att ni ska inte läsa någonting. Det ska bara förenkla. Därför då pratar vi om uttryck istället. Okej. Det är den som många har problem med den här. Därför de tror när de säger så här 3a plus 5. Och då de tror att man ska lösa den. Det ska vi inte göra. Därför det finns inga lika med tecken. Men däremot här 3a plus 5 är lika med 6 till exempel. Då har man ekvation. Så kan man lösa a eller x eller y. Så jag hoppas att ni får skillnaden mellan ett uttryck och en ekvation. Fattar ni skillnaden nu? Okej, vad bra. Okej. Så uttryck har ingen lika med tecken, men ekvationer finns. När ni har lika med tecken, det är vänster led är lika med höger led. Okej. Så jag ska börja med väldigt, väldigt enkelt. Till exempel x addera med 3 är lika med 17 till exempel. Ni ser kanske direkt nu vad det är. X. Ser ni vad det är x nu? Vad det är x ska det vara? Så att vänster led. Okej. Så vi ska titta nu. Vårt mål är ju att vara x är ensam. Alla fattar det? Det är vårt mål. X är ensam. Det här är vår vänster led. Och det här är höger led. Så just nu ser ni att det här finns plus 3 eller addera med 3. Jag vill inte ha den. Så jag ska göra den till 0. Genom att subtrahera med 3. Så plus 3 minus 3 är 0. Men allting som jag gör till vänster led, jag måste göra den till höger led också. Okej? Så det här är minus 3 också. Så det här är 0. Så har jag 14 där. Okej, frågor hittills? Nej? Man kan prova om det är rätt genom att skriva värde, så har vi x addera med 3 är lika med 17. Så har vi 14. X är 14, addera med 3 är lika med 17. Det betyder att det är rätt. Om ni ser att vänster led och höger led är lika, det betyder att det här är rätt. Frågor hittills? Nej, det var lätt va? Så har vi x subtraherar med 5 är lika med 19 till exempel. Det är samma sak där också. Vi måste bli av med den som är nära x. Vi vill inte ha minus 5 där, så vi måste addera med 5. Addera med 5. Båda led då. Den här är 0 nu. Så har vi x är lika med 24. Vi ska prova igen.
Sarvi extreme FM, Helicamed, Nipton, Sarvi 24, minus FM, ed Helicamed Nipton do? Dom Helica, Nipton, Helicamed, Nipton. So det betyder den här är rätt. Frågor hittills? Inga frågor. Det är så enkelt. Okej, okay. Det ska vi ha med multiplikation att göra istället. 2x är lika med 15, eller 16 ser vi. Så om man ser 2x där, det betyder det multiplikation. Och jag vill inte ha 2 där, så jag måste ha bara x, eller 1x betyder det. 1x. För att göra den till 1x så jag måste dividera den med 2. Dividera med 2. Så har jag, den här blev 1 nu. 2 dividera med 2 är ju 1. Så har vi 1x är lika med 8. Om vi skulle prova den så har vi 2x är lika med 16. Så har vi 2 multiplicerar med 8. Det är lika med 16. Så 16 är lika med 16. Ser ni att den är lika? Då är det här är rätt. Fråga hittills. Inga frågor. Det var så lätt. Nej. Okej. Okay. Då har vi x genom 5 nu. Är lika med 3 till exempel. Så jag vill inte ha 5 där. Jag vill ha bara 1x igen. Som jag. Det är vårt mål hela tiden. Jag ska bara 1x. För att ta bort 5 där, eller på något sätt ta bort 5 där, så multiplicerar jag istället. Så om jag med 5. Den som finns här under, det multiplicerar jag exakt samma. Så att 5 dividerat med 5 blir det 1. Så har jag bara 1x. Så måste jag också göra här. Då blir det 5. Alla fattar? Om vi tittar igen, så x genom 5 är lika med 3. X är ju 15, dividera med 5 är lika med 3. Så 3 är lika med 3. Är det någonting ni undrar hittills? Va? Det är okej till dig, okej? För dig. Jag har inte gjort 5 gånger 5. Är inte 5? Det finns ingen 5 gånger 5 här. Den här menar du? Den där är ju 5 gånger x genom 5. Det betyder så här, 5x dividerat med 5. Alltså det finns osynlig ettan där som vi har sagt förut. Ja, så därför att den där 5 och 5 där blir 1. När täljaren och nämnaren är lika, det blir 1. Yes, det är därför att det blev 1 bara där. Det är bra att man frågar sådana där detaljer. Okej, okay. Jag ska blanda ihop dem nu. Okej. Okay. Och sen försöker vi att lösa. Jag ska försöka lösa 2 kanske. Och sen försöker ni lösa själva 2 eller 3. Okej. Okay. Vi tittar. Jag tror någons barn, eller jag vet inte. Hoppas att det barn in, eller en elev. Eller en elev, okej. Okej, då måste vi fortsätta. Okej, så har vi här nu. Ni ser här att vi har minus 5
Vi har två som vi vill inte ha. Okay. När ni ser dessa, börja hela tiden med plus eller minus. Okay. Börja hela tiden. Så har vi minus där, det betyder att vi ska göra den till noll genom att addera med 5. Alla fattar där? Vad bra. Då har vi 2x är lika med 12. Okej. Okay. Dividera med 2. Dividera med 2. Då har vi x är lika med 6. Och sen ni ska prova om det är sant. Så vi har 2x minus 5 är lika med 7. Där vi 2 multiplicerar med 6 minus 5 är lika med 7. Jag ska skriva frågetecken där för att jag är inte säker kanske. Där 12 minus 5 är 7. Så 7 är lika med 7. Det betyder den här är rätt. Okay. Nu ska ni jobba själva. Ada bara två som är online i alla fall. Det är Adiam och Sabina. Så det måste vara Adiam då. Okej, okay, ni får lösa det. 2 minuter. Jag håller på. Jag vet. Jag måste göra det. Så. Det är Adrian den där som sover. Han är trött, hon är trött. Varsågod. Vad fick ni? X är 5. Jättebra. Hur gjorde vi? Berätta. Oke, okay. Yes, ya. So ini kan daratan, so we have extra Belanda in the air.
Okay. När ni ser såna här dubbelna då, det finns fem där. Ni kan börja med fyra först. Att ta bort den. Och sen efter det är det fem. Och sen efter det är det två. Okej, två minuter. XR15. Nej, jo, 15. Yes. Så plus 4 där. Plus 4. Lika med 12. Så vi ska multiplicera med 5. Är 30 svaret. 30 svaret. X är lika med 30. Ja. 30 svaret. Inte 15. Okej. Okay. De är grunden. De är grunder. Man har lärt sig det i delkurs 3 egentligen. Alltså i B-gruppen. De är grunderna. Okej. Hör ni mig? Okej, yes. Så nu ska vi titta på en annan situation. Till exempel vi har till exempel där. Så ser ni att det finns x till båda sidor. Okej. Ni ska titta på x först. Den som är minst, det är den som ni ska flytta eller göra till noll. Okej, så om vi tittar på 3x och 2x, det är 2 som är minst. Så vi ska göra den till 0 genom att addera med, subtrahera med 2x. Alla fattar där? Det är 0. Så har vi x addera med 7 är lika med negativ 5. Okej, nu är det enkelt redan. Minus 7 där. Minus 7. Så vi x är lika med negativ. Okej.
Okay. Vilken av dem är minst? Den här är minst. Okay. Så det är den som ni ska göra. Om ni ser att det minsta är i den här sidan, det är lika bra att byta platsen direkt så att ni blir inte förvirrad. Så jag gör den där. Ser ni att jag har bytt plats bara? Okej. Okay. Jag gjorde ingenting. Jag bytt plats bara. Det tillåter. Okay. Så att X kommer här istället. Annars det blir jättekonstigt för er. Så man adderar med 5X där. Adderar med 5X där. Alla fattar. Då har vi 8X minus 10 är lika med 6. Alla fattar. Vi ska göra den som är minsta till 0. Mellan 3x och negativ 5x är negativ 5x som är minst. Inte 3 som är minst. Det är negativ 5 som är minst. Så vi ska göra den till 0 genom att addera med 5x. Addera med 5x har vi 8x minus 10 är lika med 6. Okej. Och den adderar vi med 10 där nu. Adderar med 10. Så har vi 0 där nu. Så har vi 8x är lika med 16. Dividerar med 8. Dividerar med 8. Så x är lika med 2. Ni kan prova om det är sant. Så 6 multiplicerar med 5 multiplicerar med 2. Nej, 6 minus menar jag. Är lika med 3 multiplicerar med 2. Subtraherar med 10. Så 6 subtraherar med 10 är lika med 6 subtraherar med 10. Så har vi negativ 4 är lika med negativ 4. Det betyder att det här är. Frågor? Är 6 gånger 5 gånger 2. Är 6 minus 5 gånger 2. Är negativ 10. 6 minus 10. Den här. Är 10. Okej. Okay. Den här är 3 gånger 2. Är 6. 6 minus 10 är negativ 4. 6 minus 10 är också negativ 4. Det är de lika. När de är lika, det betyder x är rätt. Om de inte är lika, då x är inte rätt. Okej? Okay? Mer exempel. Okej. Okay. 2 minuter.
Är det x är lika med 2? Vad säger andra? Ni fick allihopa 2. Okej. Okay. Den här är mindre, det betyder att vi kan byta platsen som jag har sagt innan. Och det här är minst, så där har vi med 2x där. Okej, så har vi 6x minus 8 är lika med 4. Den här är 0. Så där har vi med 8 där, där har vi med 8. Så har vi 6x är lika med 12. Det där med 6. Yeah. För x är lika med 2. Okej, okay. Ni får testa om det är sant. Okej, okay. Nästa. Vi komplicerar ännu mer. Okej, okay, så har vi 11 lika med 9i minus 5i plus 1 i parentes. Okej, okay. Vad ska vi göra först? Vi tar bort parentesen först. Ja, så har vi 11 lika med 9i. Och sen minus 1, inte plus 1. Därför att vi har minus före. Precis. Nu ska vi ha 11 är lika med 4i minus 1. Alla fattar det där? Mm. Om det är jättesvårt för er att räkna ekvation att i eller x är på höger sida eller höger led, ni kan byta platsen igen. Så byter jag den. Det är lättare att se. Ser ni det? Jag har inte gjort någonting, jag har bytt platsen bara. Så det blir lättare att räkna. Okej, okay, plus 1 där, plus 1 där. Det är 4i är lika med 12. Mm. Det där med 4. Det där med 4. Så är vi i är lika med 3. Vi får testa. Mm. Vi komplicerar ännu mer. Mm. Ni får göra det själv faktiskt. Ni får göra det själv. 2 minuter eller 3. 3 minuter.
Atik nih. Ingen. Stuck kasir. Okay. Skrivit ita har ne da. Then. Multiplicera med den. Okay. Jättebra. Minus 18. Jättebra. Vad blir det den här? Sugufira. Det kan inte vara 24, va? 26, va? Ja. Minus 6x. Vilken är minst? Negative 6x. Okay. Så vi ska göra den till 0. Okay. Så har vi 10x minus 12 är lika med 26. Vad ska vi göra nu? Nej, det här är fel. 26 är fel. Vad blir det? Har vi 46 minus 18? 28 ska det vara, va? Aha, okej. Okay. Jag trodde det var 24. Okej, okay. Och sen plus 12 där. Plus 12. Så har vi 10x är lika med 40. X är lika med 4. Okej? Så X är lika med 4. Vad är klockan nu? Okej. Okay. Jag tror jag slutar. Jag stannar där. Så att vi har tid för...